Hej och välkomna till Orust kommuns webb-tv. Det har blivit dags att summera 2016 och det gör vi här i kajutan mitt i Henån. Och för det ändamålet har vi bjudit hit fyra av kommunens ledare. Välkomna hit, säger vi då först till Bertil Olsson. Tack så mycket. Kristina. Tack. Kerstin. Tack så mycket. Och Lars. Tack så mycket. Jag tänkte att vi ska börja med en riktigt snabb summering av 2016. Ett enda ord som ska summera året 2016. Hur låter det? Intensivt. Inspirerande. Utmaningarnas år. Ja, målinriktat skulle jag säga. Det var två ord. Ja, utmaningarna då. Det här blir ju lite grann av en årskrönika kan man väl säga, med små nedslag från 2016. 2016, Kerstin, har ju varit ett år kanske man kan säga, kanske mer än tidigare när kommunen har mött ett ökande behov på olika sätt i olika verksamheter. Ja, precis. Det kan man säga att det har varit den röda tråden på Orust. Och vi har mött utmaningar i alla våra verksamheter och det genererar ju också i att vi har bra personal och en personalstyrka. Ska vi titta lite grann på lite olika detaljer i det som har hänt då? Lars, till exempel ridklubben som är ju en av de riktigt stora föreningarna i kommunen. Där har det bland annat byggts ett nytt tak och ett nytt traktorgarage. Ja, det känns jätteroligt nu. Vi tar nu fram reparation- och underhållsplaner på alla våra fastigheter i kommun. Och det här är ett exempel på detta, att vi nu reparerar och underhåller. Du, det är ganska många där ute som är ganska nöjda nu som håller på och rider. Ja, verkligen. Vi har, jag tror de har 200-300 ridande där varje vecka. Om jag säger Henåns skola så kanske många säger äntligen. För under 2016 så blev det äntligen klart. Ska vi säga efter lite slit, men äntligen klart, Kerstin. Ja, och det var en lång process och det har också varit en kostsam process för oss. Arbetsam process för alla inblandade, allt från verksamheterna, föräldrar, barn, lärare, allt. Och äntligen kan vi säga att den här stenen har fallit från våra hjärtan. Nu lägger vi det bakom oss och nu ligger fokus på verksamheten. Nu så koncentrerar vi oss på verksamheten, ja. Och jag kan väl säga att vi har en toppskola nu på Henån. Och när vi pratar om Henåns skola, Kristina, så kan vi väl konstatera och lyfta fram att Henåns skola ligger väldigt bra till och med riktigt bra till i många av de mätningar som görs. Alla våra skolor ligger bra till och det är det som ger inspirationen. Att vi nu med mindre fokus på lokaler kan fokusera på undervisning, utbildning och personalen gör ett fantastiskt jobb med våra elever. Stort tack till dem. Visst är det skönt att Henåns skola är igång igen? Det går inte att beskriva hur skönt det är och att det fungerar så bra. Alla är nöjda, alla trivs. Och det här är bilder från helt nybyggda förskolan Bagarevägen, inflyttning i somras. Och det där, Kristina, det vet jag, det är en verksamhet som får ett väldigt gott betyg. Ja, det får det. I våra enkäter, föräldrar är nöjda och barn visar att de är trygga. Vi har bra lokaler över hela ön. Vi har gett föräldrar. Personalen har fått fria arbetskläder, men om man skulle lyssna på deras önskelista så skulle vi minska barngrupperna. Så där har vi en utmaning framöver. Så det finns en liten önskelista där? Det finns en önskelista. Mm. Mindre barngrupper. Inte så långt från Bagarevägens förskola ligger ju Kaprifolgårdens äldreboende. Och det där är ett äldreboende och det byggs fler. Ja, det är ett av våra äldreboende och i omedelbar närhet så bygger vi det vi kallar nya Kaprifol som blir 30 ytterligare platser. I den byggnaden kommer det dessutom att tillkomma familjecentral som är en länge närd önskan på Orust kommun. Och det kommer också finnas andra huvudmän, apotek, vårdcentral och så vidare. Så det kommer givetvis att komma hela kollektivet till godo detta. Om jag säger i väntan på ambulans till dig, vad säger du till mig då? Det är en av de saker som vi nu drar igång och som är, tycker vi själva, väldigt positivt. Det är våra hemsjukvårdssköterskor som får extra utrustning, extra utbildning och möjlighet att rycka in i just väntan på ambulans eftersom vi på Orust har obehagligt långa ställtider ibland. Lars, när det gäller maten som serveras på Orust så är trenden väldigt tydlig. Det är kvalitet som gäller, berätta.
Jajamän, det är kvalitet och dessutom är den god och näringsriktig. Och det här är faktiskt någonting som kommunen fick en utmärkelse för nu i höstas. Ja, du fick ta emot ett diplom. Ja, tillsammans med vår kostchef. Och det skedde i Göteborg och det känns jättekul. Mm. Du, det finns även en satsning på ekologisk mat, vet jag. Ja, det stämmer. Och vi har faktiskt nu kommit upp i 37% ekologiskt som vi inhandlade i kommunen. Så ser vi att det är våra äldre och barn. Ja, vi finns ju just nu i Kajutan nere vid hamnen, nästan mitt i centrum i Henån. Och i det här området, Kerstin, har det hänt en hel del. Mm, det har det gjort. Det började med att vi rev vår gammal brandstation som har varit här och det gamla reningsverket. Och sen tillsammans med Henåns företagarförening då, så tog vi beslut att ja, men vi fixar ett stort grönområde. Så vi invigde den här som Henånparken. Lite aktiviteter runt omkring. Och tidigare då så har vi också fixat till en lekplats som är på torget. Vi är också ihop med företaget inne på Henån. Så det är väldigt bra och väldigt, väldigt mycket utnyttjat från turister och sommargäster och även ortsborna. Apropå turister, en ny turistbyrå. Apropå det, ja. Precis, vi har ju nyligen vår turistbyrå och vi har haft ett deltagande där, eller besökande kan vi säga, på runt 10 000. Och samtidigt så jobbar ju vi på Orust ihop med ett enat Bohuslän för att stärka upp turismen här i våra kommuner. Och även tillsammans med tre andra kommuner som vi har södra Bohusläns turism. Så att vi jobbar stenhårt med turism på Orust. Ska vi prata lite mer om det som kanske kallas för nya Henån då, Lars? Ja, det gör vi gärna. Där håller vi på med översvämningsskydd och ny planering och det ser jättebra ut. Vi håller även på med planer i Svanesund och jag kan nog säga att det gäller nog planer på hela Orust, olika samhällen där, så att hela Orust ska leva. Mm. Bra Lars, men tillägg kan vi göra då att runt 300-350 bostäder kommer att byggas på Orust här inom kort. Och vi har väldigt många som knackar på dörren och vill komma in och bygga för oss. Mm. Så det ser positivt ut. Näringslivet och kommunen i samarbete, det vet jag att det är någonting som kanske till och med är din hjärtefråga, Kerstin, och Forum Orust ska du prata om en stund. Men kort om det här med näringslivet i kommunen. Det är väldigt viktigt att näringslivet och kommunen har ett bra samarbete för att det ska ske en utveckling. Ja, det är det. Och det här är min hjärtefråga. Och jag kan väl säga så här då, i de här mätningarna som Svenskt Näringsliv gör, då har vi inte så lysande placering där. Så att det är det vi jobbar med nu och nu har vi en ny näringslivsstrategi, en ny handlingsplan och ett råd också som vi har ihop med företagarna. Och det här har blivit positivt. Det känns bra och vi är på rätt väg när det gäller det här. Vi har också en ny näringslivsrådgivare och det som jag vill komma till då, Forum Orust. Där företagare eller andra som olika arrangörer vill liksom, träffa våra tjänstemän och då får de göra det ihop tillsammans och kan lyfta upp sitt ärende och då behöver man liksom inte gå från den ena till andra utan man belyser det i ett och samma rum ihop med de berörda tjänstemän och det här har också givit ett positivt resultat. Låt oss då börja sätta punkt definitivt för 2016. Och jag tänkte att det finns väl få som kanske är mer lämpade än just kommunstyrelsens ordförande att göra det. Kan du tänka dig att sätta punkten 2016? Ja, det kan jag och det gör jag med glädje. Det vi har pratat om nu här, det är bara en bråkdel av det som vi egentligen har gjort på Orust. Ni som inte vet, för vi vet vad vi har gjort, men ni som inte vet och är intresserade, sätt kurs mot Orust, den gröna ön. Dags för en avslutning av 2016 och dags för en julhälsning och en gott nytt årshälsning. Till alla som bor och verkar på Orust och till all personal så vill vi alla önska en riktigt god jul och ett gott nytt år. Till er alla från oss alla. Tack så mycket Kerstin. Därmed så sätter vi punkt här från Kajutan. Vi tackar Bertil, vi tackar Kristina, vi tackar Lars och vi tackar Kerstin. Önskar er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och tack du som tittat.